Mitt namn är Liam, jag är 29 år gammal och jag har jobbat här på Fryshuset och Tillsammans för Sverige i 5 år. Jag såg att vi i samhället som jag är en del av, att vi inte pratar så mycket med varandra. Jag hörde och såg hur folk däremot pratar väldigt mycket om varandra. Och det fick väl mig att känna något obehag. Någonting som att det inte kändes bra liksom. För vad är det egentligen som händer, började jag tänka på, när vi inte möts? Jo, men då skapar vi ju just de här segregerade samhällena. Att prata om varandra leder ju också till att vi skapar fördomar. Vi skapar rädslor. Och de här rädslorna och fördomarna, det i sin tur kan ju leda till olika typer av kränkningar. Det kan leda till våld. Och till slut tänker jag liksom, det kan ju leda till krig. Men istället då, vad händer när vi nyfiket möts? Alltså när vi lyssnar på varandra, när vi försöker höra vad den andra har att säga, när vi pratar med varandra. Då tror jag liksom att vi skapar den här empatin. Vi skapar solidaritet, vi skapar förståelse. Det är liksom mycket svårare att hata när vi har lärt känna en person eller när vi liksom träffats och haft en dialog. Tillsammans för Sverige är en interreligiös, interkulturell verksamhet här på Fryshuset. Och det som gör att det funkar så bra här tror jag handlar om att vi är icke-religiöst och icke-politiskt bundna. Så därför kan vi också jobba väldigt mycket med just de frågorna. Vi håller utbildningar och i de här utbildningarna så låter vi unga med olika religiös, kulturell och socioekonomisk bakgrund komma till Fryshuset och mötas. Så det är liksom folk med, som är judar, muslimer, kristna, buddhister, sikher, sekulära. Alla är liksom välkomna till de här träffarna. Och så pratar vi om sånt som är livet, om identitet, om normer, fördomar. Också så här komplexa frågor som när rättigheter krockar. Och det blir väldigt så här interaktiv dialog och väldigt spännande liksom just vad som sker i mötet. Mina personliga motiveringar till varför jag jobbar med det här, det är för att jag älskar att träffa nya människor och lära mig nya saker. Sen så tror jag att det beror på flera faktorer och dels så tror jag också att det har mycket med min bakgrund att göra, min familjebakgrund. Mina morföräldrar är överlevare av Förintelsen och de har alltid varit stora förebilder för mig. Och trots att de under Förintelsen blev av med sina föräldrar, syskon, då alla blev ihjälgasade i koncentrationsläger, så har de aldrig hatat tillbaka. Jag minns när vi var små, jag och mina syskon, så fick vi reda på vad som hade hänt med mormor och morfar. Och vi blev arga. Vi bara skrek liksom ut. Jag hatar de här tyskarna. Då brukade mormor ta oss och sätta oss i soffan. Och så brukade hon berätta någon liten berättelse. Och till exempel berättade hon om några tyskar som med risk för sina liv hjälpte mormor och andra fångar i koncentrationsläger med genom att kasta lite potatis med risk för sina liv då, över stängslerna för att de skulle få det här lite extra maten för att överleva.
Och så sa hon hur viktigt det var att inte dra alla över en samma kant. Och så sa hon också på slutet så här att om vi hatar, då blir vi som de som hatar oss. Och de orden tror jag liksom lever kvar i mig väldigt mycket. Att just det här att vi kan göra dåliga handlingar, vi kan bete oss väldigt illa mot varandra, men att hata andra människor, det blir sällan bra. Men mitt råd till unga som vill engagera sig, det är att vara nyfiken. Att våga ta kontakt. Att vara sårbar och säga att ja, men jag vet inte. Jag kan inte. Men att jag vill lära mig. Jag tror att om vi har inställningen att liksom vara lite nyfiken i kombination med att kunna släppa på sin stolthet om att så här, jag ska alltid ha rätt. Då tror jag att vi är på en väldigt bra väg till att skapa också nya möten och lära sig få nya perspektiv.